Hej! Oh. Hej kockarna! Hälsningar Marcus Eriksson. Nej! Nu ska vi rygga på avsnitt 22 från True Love Sverige, separationsångest. Vad hände sen, Marcus? Va? Ja, vad hände sen? Ja, det vet jag inte. De gjorde ju sanningsceremoni. Och lögndetektor. Mhm. Och med? Det blir sant. Wow! Och han redigerade nyss också avsnitt. I alla fall, vad som hände nyss, eller vad som var dramatiskt var ju med Angelo och Caro lite där. Så att, ja. Fick man säga, så att, när Angelo fick lite cellfrågetecken såhär. Mm. Så att, ja, vi får se i alla fall. 1, 2, 3. Discovery! Det känns som att jag inte vet alls varför du liksom vill bygga med mig. Du ska prata. Ja. Jag har exakt samma fråga som hon med dig, Marcus. Nu blir svårt att ses. Wow. Nej! Jo, hon får ju allting. Du löser ju sig. Ja, här fanns ingen text, va? Tillgänglig. Gör Angelo den lycklig? Ja. Gör Marcus dig lycklig? Nej! Säger jag direkt. Det är okej, då. Trulav! Jag tror jag behöver hoppa den poppen. Nej. Nej. Mm. Nej, inte din sängkammare, tack. Nej, det är deras sängkammare nu. Ja, men alltid du ser sängkammare så är det alltid du. Nej. Ja. Mycket smink. Mm, allt det där tillhörs ju Adjo som du visste. Ja. Har du också sånt så mycket smink på ditt skinkbord? Nej, bror. Den där jävla kameran, så du ser. Den första gången jag ser den röra på sig ganska rätt mycket. Nej, men du kan inte vara självisk heller. Du visar aldrig varför han osäkrar sig själv. På när, jag vet att det är sanningsdetektorn, det är bara... mer chans att du ljuger eller talar sanning. Ja. Du visar aldrig för det, men... Men brukar man säga, men ska du påverka din förhållande bara för en maskin? Mm. Så att. Men han blir ju fundersam också. Ja, det måste hon förstå, just. Så att. Ja. Så att. Nej, inte heller Marcus. Va? Det är så jag känner mig varje gång när jag försöker prata med Marcus. Och Marcus. Nej, vet. Men tyvärr så har jag inte... Så det där ser inte ut som Karo. Nej, men tyst! Du skummer. Åh. Nej. Ja, vi får se hur framåt blir. Mm, så gör Marcus också. Va? Nej, du. Precis där. Vad fan? Nej. Oj, ja. Ja, du tror fortfarande på Sara Kristoffer. Ja, det är jättekul. Förut, men nu vet jag inte. Jag är lite osäker. Med mig. Du då? Som jag sa att det är tidigare. Jag just nu ser inte någon par som är stabil. Men, ja. Men förutom Angelo och Carlos från början såklart. Men sen är det klart. Så nu blir de lite bråksamma. Alltså. Ja. Men vi får se sånt. Vi gör såhär, ingen vinner. Jag tror att det är någon som vinner. Nej. Om jag tittar sin kärlek, då är det ingen som vinner, tänkte jag. Jag vet inte hur... Jag vet inte. Så att, ja fan, om jag... Ja, det är lite lite osämje. Men det är ju som... Ja, men man har rätt att fråga och man har rätt att undra så här. Och jag förstår känslan när man undrar så här. Varför ska man fråga den frågan? Mm. Är du osäker på mig? Typ så. Ja. Det är så, att men... han frågar för att på grund av sanningsdetektorn också. Ja. Man ser ju bara på grund av att hur man säger att på grund av att det rör sig mer och då blir han orolig för. Ja, men jag tycker i min perspektiv tycker jag bättre att du tar upp det och frågar än att du gömmer det. Ja. För att du tror inte det är sant det så här. Så att ja. Fjäril! Betala om fjäril! Jag såg en fjäril när jag skulle hämta lite mer ved.
den här tiden bara tänkte, jaha. Jag är lite ont sin fjärde nu. Jag är fortfarande snö på allt. No. Yay! Båda är Sara då. Jag skulle skratta om båda två killarna här också heter Patrice. Det skulle vara så bra. Det var perfekt. Ja. Hej du! Hej du! Så tycker du inte ska vara på dejt samtidigt? Eller på samma ställe? Eller? Nej. Jag har hört att det någon gång en... Ja. Vadå? Vad det kallas? Vin? Champagne? Ja, champagne. Glas. Så. Glasen har jag inte öppnat. Men flasken har jag aldrig öppnat heller. Och då skulle du bara säga, mamma, pappa, öppna. Ja, det är... Nej, ni ska dricka. Nej, jag dricker ju inte. Eller så köper ni bara burkar. Nej, de pappa har öppnat och typ sånt och... Men jag... Men inte såhär... Jag har inte så mycket... Nej. Väldigt klassiskt. Alltså, det är ju inte så med studenten. Spruta. Eller? Det hoppas jag inte. Fasiken. Marcus visste redan att det var krona då. Nej, men också det för att jag tog sprutan. Nej, Nej, firande. Med champagneglas och bara... Nej, har jag aldrig gjort. Vi dricker champagne. Sprutar inte. Jo, men det är så man bara blir så här... Blåt av... Blöt av... Jag har inte... Av alkohol. Jag har inte... Nej. Jag bara dricker. Ja. Vilket kommer såklart om Greta. Ja. Så att, om vi skulle vilja ha... Greta Gris. Wow, schysst mot henne. Nej, det är inte TV-figur. Ja, jag vet. Så att... Nej, vi får se. De paren som har känt minst med varandra. Ja. Utav alla deltagare. Så. Ja. Hoppi. Jag skulle vara glad om Patrice vann hela. Ja. Han var ändå den som jag sa först bara. Ja. Så det skulle vara väldigt perfekt. Ja. Vi syns det är helt... Det är lite olika i varje deltagare såklart. Sånt. Men vi får se. Ja. Sara ville gå in djupare. Patrice, han vill inte gå in djupare. Exakt. Så att Marcus djupar upp sina känslor just nu. Nej. Med Greta Gris. Nej, vad fan! Det var det du tänkte på. Nej, inte nu. Vad fan. Fin utsikt. Mm. Det är jobbigast när man har kjol. Ja. Med blås också. Ja. Väldigt tur för Sara också att Patrice inte... Eller ja, tur ska jag inte säga heller, men... Patrice var inte lika inne med Maj, men... Fast här, även fast han sa tvärtom att bara säga, men jag tänker på det. Ja. Och inte vara så in 100% på Sara. Nej. Det är problemet att han fattar inte. Nej. Så att... Här har vi mamma. Yay! Alltid alla råkar förstöra sin typ telefon på glaset. Så man känner faktiskt hur de kan... Lyckas göra det. Ja. I skärmen så. Sen undrar man så här, har någon skit på sina mobiler? Så det är så här, ja. Jag vet inte det. Till skillnad från för dig skulle jag förstå om du, eller du vet inte vad hon gör såklart. Men du jobbar mycket så rör sig så här, och du tar upp telefonen då och då såklart. Och då räknar med att du skulle tappa någon gång, du hade gjort det. Alltså. Jo. Ja, du har nog säkert gjort det, men du har aldrig... Det var såhär när en kalv klev upp till glaset. Fast. Så att, ja, men det är det jag menar. Jag räknar med att du skulle tappa det så här och jag förstört, men du har inte gjort det. Nej. Med körglaset, så att jag tycker jag är imponerad av de som är
inte jobba med farliga grejer eller typ med risker att du kan förstöra din telefon mer, alltså ja, de, att de har mer risk att förstöra sin mobil med glaset än vad du har. Ja. Så att, vilket är imponerande hur de gör. Så att, jag känner många som har tagit på sig glas och sen man märker när folk tar upp telefonen och ser en trasig glas där. Ja. Det är intresserat med de här kopp halsbands mikrofon. Ja, jag vet inte. Det är ganska intressant. Jag trodde nästan att skulle ge en ring. Jag bara, ooh! Ja, det ska vara lite för tidigt. Ja. Så då ska man bekräfta redan det där bara, men... Nej, jag vet inte om vi... De får inte ens gå ut och handla någonting egentligen. Den får måste vara vilda helt enkelt. Ja, i alla fall vad vi ser. Om inte det kameran avstängd, vet jag inte vad. Sant. Ja, någonting annat då. Jag tror att programmet har betalat allt mat och så här, så de behöver egentligen inte gå ut så här. Nej. Så att... Han är inte den personen. Sen, nej. Sen, eller... Alla personer blir sårbara någon gång i sitt liv, det är ingen fråga om det. Nej. Det är bara just hur du kan få upp det sårbara. Ja, och hur man visar det också. Mm. Kom in, Luffe! Nej, du! Ja, det är det som är... Det är inget problem. Det är hur han är. Man ska aldrig säga att hur personen är ett problem. Alltså det är mest bara att kanske ett problem för en person. Det kan vara vad en person tycker eller så. Ja. Du har ett val att inte umgås personen eller inte. Så att, nej. Så att, men så, man ska alltid anpassa sig om man tycker att alla, om de flesta tycker att han är jobbig för att han är en sån person. Då får man såklart anpassa sig såklart. Så. Ja. Men det betyder inte att du ska förändra med vem du är eller så. Nej. Åh, fan, vilken konstig bild i huvudet. Vadå? Om det är något med... Nej! Om det är något med det här! Ja, nej, för det är också en jävel. Vad säger man? Usch! Herregud. Nej, det hade faktiskt ingenting med det. Det var mer bara att man fick så här bild på och jävla... Om Patrice hade bytt ansikte mot hennes ansikte, hur skulle hon se ut? Jag vet inte, jag fick en sån bild bara plötsligt bara, det var vad fan sick. Ooh, en iPhone till! Sprucket. Får det med sprucket skärm som helst, fantastiskt. Jag vet inte. Tills vi har en skärm som aldrig kan spricka. Oavsett om du bara... Det finns något säkert. Det finns ju glas som är fönstret stora... Skottsäkert glas finns det ju. Ja. Så att... Det är bara det du vill ta, det du tar. Du vill inte förhasta dig så mycket. Nej. Jag vet inte förhasta heller, men hon vet vad hon vill och han vet inte vad han vill exakt. Han ser inget problem att... Har ett förhållande med henne, men han vet ju inte. Nej, tack. Det får du göra själv, Marcus. Nej, jag har inte tänkt så. Vadå, det är för du. Det är vanligt man smörjer sig själv runt omkring sig när man håller på solen. Vet. Man måste ha solkräm. Mm. Eller ja, om du har solkräm vet jag inte. Det vet jag inte. Troligtvis, om jag fick gissa. Svett. Men då så smörjer det själv ditt svett så här. Fan, nej, tror jag inte. Nej, kräm ska man aldrig göra, men... Ja. Jag förstår vad hon blir ledsen för att han inte är lika inne. Nu vet Marcus hur sina kalmar känner sig. Va? Ja, när du inte ger en bekräftelse. Snygg tröja, ett rakt tröja.
kungen. Nej, jag är inte kungen. Nej, på tavlan! Jaha! Terapeuter, okej. Okay. Någon som jobbar och ting. Macbook Air. Inga sponsor, Marcus. Nej, det står så. Ja, men för det betyder inte du ska säga så. Jag vet inte så att om det var helt okej program att du kan prata med en, ja, vad det kallas igen, som kan hjälpa dig i ditt förhållande. Ja. Så här under tiden under programmet visste jag inte. Du skulle ha. Nej, ingen aning heller. Men ja. Jag gillar att de täcker så här Apple-loggen, men inte täcker själva vilket MacBook. Nej! Så lite såhär, ja. Man säger, nej det går inte, den är lite mer så. Vår fulröv är lite mer rund. Vår i loggen. Så att, jag bara, ja. För om poängen du ska täcka märket och modellen, då måste du ju också göra på namnet på det. För att alla vet, det finns inga andra dator som heter MacBook. Nej. Det är bara Apple. Som heter så. Så att. Då kan du lika gärna ta bort det där Apple-loggen egentligen. Ja, tycker jag också. Om man ska behålla namnet på laptopen. Ungefär som ni skulle täcka din Volvo-märke. Men din Volvo S80 står kvar. Typ så. Ja, det kanske är mer loggan som de inte vill... kanske mer loggan än namnet. Vem är det som? Jo, men det är ändå så här sponsor om de tänker på att de vill undvika. Ja, men kanske det kanske var något som... Ja, loggan, ja. Inte namnet. Ja, små saker. Ja. Jag undrar hur de skulle göra om någon hade så här en tatuering på en Volvo. Då kan man inte ge så mycket. Nej. Om man... Så har de blivit min slit. Dags för ett par som ska ut också. Ikväll har det blivit dags för ännu en samlingsceremoni. Yay! Denna gång ska ni genomföra det som par. Älskar du Maggie med fortfarande? Tycker du om Kazuki? Kristoffer och Sara. De två är inte få. De två som inte... sist var ju... Som sagt, Marin och Elias och Angelo och Karo, så att... Ja. Så det blir så tvärtom, så att båda två. Ja. Och sen beror på hur ni påverkar varandra utav sanningsceremoni. Ja. Så att... Jaha, är det bara de fyra som är välkomna? Ja, det är det där konkret. Ja, jag vet, som hon sa lite så här. Välkomna. Sanningsceremonin, så här. Patrice, Sara... Kristoffer och Sara. Det låter lite såhär, ja. De andra är inte välkomna, de får stå och bara vänta. Jag förstår ju, så de ska vara där. Ja. Marcus och Sara. Nä! Tänkte jag säga, ja. Nu måste du berätta, Marcus. Vem är Sara? Jag vet inte vem Sara är. Och sen så kommer en kall här bara... Nej, det är... Bara, inte undra på varför du är ung i huset där i flera timmar. Jag vet! Ja, det var Sara och Kristoffer. Nej. Ingen är du, eller ja, det beror på om man har gjort det flera gånger så är man redo kanske, men... Det var en... Vem var jag ihop med innan Sara? Jag vet inte vad. Vem... Vem han var? Eller var hon? Han. Det vet jag inte. Var det inte med... Jag kommer inte ihåg. Wank! Tror jag inte. Nej. Jo. Eller ja, det... Vad så chockad! Jag är så chockad! Jag visste själv att hon skulle tänka såhär. Ja. För att hon tänker själv, ja men lycklig då är allt. Hon är inte lycklig 100% med Stoffel som han är osäker. Det är bara inte den du har kommit upp till. Nej. Sara känner den här sanna kärleken, men inte Kristoffer. Nej, och då blir det ett... Men vi tar som vi tar. Nej, ni bor bort.
Alla vet att de bor något längre bort från varandra. Ja, det är så. Ja. Jag tror vi är rött. Tror jag. Ja, det är bra. Mm. Alltså inte så för elak, jag sa om jag får gissa bara. Men... Ja, det är så. Som man är osäker sen. Ja. Eller ja, osäker betyder inte vad vi fortsätter men... Mm, man är mer glad när man har rätt än fel. Ja. Hon blir mig själv chockad, även fast hon blev chockad själv när hon fick rätt. Men... Intressant att bita. Mm. Känner du dig fördjupad? Nej, jo jag vill det, men, han, men Patrice han är en sån person som inte vill släppa mer in. Jag skulle säga ja, det är inte det. Säger du. Det är lite sådär för Lisa säger, hon förstår mig. Lite såhär, du har sagt det några gånger såhär. Det är bra att hon förstår dig så, men du... Men förstår du henne? Ja. Det är frågan. Det där. Eller tror du? Han tror att förstår, men han är inte lika starkt. Mm. Joho, bra! Ja. Vi kör lite djupare på en gång och lite så här nu på en gång och så. Ja. Men nu är jag inne på ett program också så det är som lite också problemet. Ja. Om du är rött skulle jag... Jag säga, om du är rött skulle jag bara, åh fy fan, det där blir inte bra. Nej. Jag är säker på att han vill fortsätta, det var jag säker på. Nej. Det där är lite osäkert, jag tror inte det. Ja, det är förståelse från Patrice, eller ja. Det är svårt att säga att det är förståelse, för han förstår, men det är... Han kan inte bara... Vi skriver. Sånt och... Vad tycker och känner. Ja, precis. Något sånt där. Det är svårt att skriva här inne. Som Marcus gör, bara, yes! Eller... Ja, båda två hanterar rätt bra. Ja. Bättre än vad Angelo Cabro hade. Och, ja. Eller ja. Jag tror inte någon av de fyra är typ chockade kanske. Att de har pratat med varandra ärliga innan så att de förstår. Ja. Det beror på hur mer man för inga de egentligen... Nej, det var... Tycker inte jag när jag ser dem, alltså. 20 olika håll, vad spelar det för roll? Vänta, de står ju själva bara, jaha. Ja, what the fuck? Det är något som... Något skumt är det. Mm. Någonting kommer hända som gör så att de ser bara... Det är in i finalveckan. Ja. Ja. Vi får se vad. Vi får se, ja. Alla ska klä sig på. Kavajer då. Snyggt. Nu är det upp kavajerna. Inte längre på. Ja. Vi var beredd på det. Vad vill din gift er? Nej, jag vet inte vad som... Om det blir... Nä. Det känns som det, att om ni känner sant kärlek skulle ni säga att ni ska kunna gifta er. Det är lite så här, sant kärlek, alltså för att... man håller ändå led så vet jag att det kommer inte vara i närheten just nu i alla fall. Så att, sen... Sara och Kristoffer, nej, inte just nu. Den Angela och Caro är lite så här, de har varit stabila hela tiden men det är lite så här, svängningar också. Och sen Patrice och samma sak med Patrice och... Sara, så det är lite så här. Ja, jag vet inte. Vi får se vad. Det beror på om någon av dem bara vill bara vill bara ha pengar. Ja, det där. I slutändan tror jag nästan att han har pengar nu. Ja, det. Nu är det en halv miljon. Ja, så det. Det är mycket pengar och det. De har redan fått pengar genom eller det kan det vet inte jag men troligtvis har fått någon lite pengar för att vara med på programmet. Jag vet inte. Så att och såklart. I slutändan tycker jag det är lite tråkigt när det handlar om så här, när han har pengar för att många utav dem vet ju att det handlar om pengar. Sen, ja. sen om de verkligen är helt ärliga mot varandra att det inte handlar om pengar, då är det bra så. Men jag kommer inte veta om de talar sanning om det. Nej. Att det där verkligen är deras sann kärlek.
Så att jag kan bara ta ord för ord för dem säger så att, men i slutändan, det här med 1 miljon kronor, det stör mig lite grann så här att jaha, då kan vem som helst säga så fast det inte är så kärlek. Vad är det som gör så att det blir ett twister alltså, att det är så här att okej, okay, jag har fått pengarna, men måste man tänka så här, okej, okay, då måste jag spendera tid med andra där, typ så. Och då blir det så här straff för att du ljög. Tycker jag att man ska göra något sånt, för att du ska, istället för att du ska säga att ni är sant kärlek för att ni känner själva så, men... Ja, jag vet nu. Vem vet, alltså, jag vet inte hur programmet utgår utifrån. När man vet, ingen vet ju vad som är sant, om de kommer fortsätta efter programmet så här, så det kan vara inga, de kanske inte fortsätter, men en av dem vann. Ja. det är det jag menar med, alltså, det är inte sant kärlek riktigt sett om man inte är med varandra efter programmet. Det är det. Så att det blir så här att, ja, men vi var då. Ja. Och så bara... Då, eller bara mest för pengarna skulle också. Ja, det är så. Det är lite sådär sånt. Ja. Ja, vi får se, men det ska bli intressant nästa vecka när det gäller True Love. Det börjar bli snart slut, Marcus. Ja. Paus alltså. Tre! Ja. Så att Marcus och jag kommer absolut inte vinna 1 miljon tillsammans. Så vi får hoppas på att de får 1 miljon. Jag ska vara om Patrice skulle jag med Sara, som sagt. Mm. Men jag, som jag sagt, jag gissade under tiden och typ tänkte så att Angelo och Karo är mest stabila utifrån min språk, fast de har haft mycket bråk fram och tillbaka. Så det har ju alla förhållande oavsett var. Ja. Men mina tankar går att de vinner, men jag vill helst se Patrice Sara vinna. Ja. Inte för att vara enig mot Emali. Eller Sara. Nej. Eller Kristoffer, såklart. Och Elias. Ja, du då? Det var ett riktigt bra avsnitt. Mycket som hände, mycket, ja men, ja, när vi började i finalveckan. Så det är det som, ja, och blir mer att det börjar dras ihop i säcken nu. Så, ja. En fin säck, ja. Så det var riktigt bra, så att, ja, tummen upp. Tummen upp, ja. Vi ses nästa vecka. Woho! Hej!